Linda Lindrom heter jag. Jag kommer från Naturvårdsverket. Och jag är jätteglad att jag får komma hit idag. Jag ska prata lite om miljöövervakning och vår övervakning av miljögifter som vi bedriver på Naturvårdsverket. Och ibland kanske det blir lite väl nördigt, så att säga något som verkar konstigt eller oklart, så hojta till så kan jag försöka förklara på ett bättre sätt. Så först tänkte jag bara lite allmänt prata om miljöövervakning och vad det är för någonting. Och miljöövervakning, det är en viktig källa för att få data om tillståndet i vår miljö. Men också för att se hur det förändras över tid. Att vi försöker mäta olika faktorer i miljön för att se hur står det till idag. Är det en förbättring eller en försämring? Och det gör man då genom att långsiktigt och återkommande systematiskt lägga upp undersökningar. Och för att beskriva tillståndet i miljön. Bedöma hotbilder, till exempel att man skulle se att antalet havsörnar minskar eller blir ökande halter av en viss miljögift i miljön till exempel. Och det här kan man ju då använda för att man ser att vi måste göra någonting åt det här. Att det behövs åtgärder för att förbättra läget. Också för att sen kunna följa upp att om man har förbjudit ett ämne eller försökt förbättra situationen, att man faktiskt ser att det blir en förbättring i miljön också. Och man kan också hitta källor till olika miljöproblem eller olika miljögifter. Sen finns det också idag väldigt många olika EU-direktiv och olika internationella konventioner som kräver att vi rapporterar in data om olika saker. Och då använder vi vår miljöövervakningsdata som vi får in för att rapportera. Och miljöövervakningen består av en nationell del och en regional del. Och den nationella delen är då Naturvårdsverket och Havs- och vattenmyndigheten som står för. Medan den regionala delen så är de olika länsstyrelserna som ansvarar. Så att vi försöker få ett lite bredare nationellt bild av hur det ser ut. Och sen så kan länsstyrelserna lägga på sina egna och man får mer lokala bilder av hur det ser ut i landet. Men Naturvårdsverket då, har ett övergripande samordningsansvar. Och begreppet miljöövervakning är väldigt brett och det kan betyda väldigt många olika saker. Det kan vara allt från att man räknar antalet havsörnar eller skogsmöss till att man går och mäter pH, vattentemperatur eller att man mäter bly i barns blod eller olika miljöföroreningar i bröstmjölk till exempel. Så att det är ett brett spektrum. Man kan också titta på effekter där man ser hur sälarna mår till exempel. Så det finns väldigt många olika delar och det finns 10 stycken olika program. Och under de flesta av de här programmen så finns det också en del där det är att man mäter just olika miljögifter. Vilket är det som jag jobbar med och tycker det är roligast. Till exempel då i luft, att man mäter olika luftföroreningar. Att vi mäter bekämpningsmedel i jordbruksmark eller olika miljögifter i fisk och fågel och i människa. Och sen det här sista nedersta programmet där, miljögiftssamordning, består av flera olika delar där en del är miljöprovbanken. Och det är något som finns på Naturhistoriska riksmuseet i Stockholm. Där vi bankar, när vi samlar in prov, om det nu är sälar eller fisk eller bröstmjölk, så ser vi också till att vi sparar en del av provet och lägger det i frysar. Så att man sen kan gå tillbaks och mäta gamla prover. Vi kan få väldigt fina tidsserier där man kan se då hur det har förändrats. För de äldsta proven är från 60-talet fram till idag. Och då kan man se hur olika miljögifter till exempel har förändrats över tid. Och det är en väldigt, väldigt bra sak som vi har i Sverige, att vi har den här miljöprovbanken. Vi tittar också på miljögifter i urban miljö. Och det gör vi genom att titta på vad som kommer ut ifrån reningsverken. För det är en väldigt bra markör för vad det är för kemikalier som vi blir utsatta för varje dag. Det vi äter, det vi har runt omkring oss i varor och produkter, eller i våra hem, i damm,
Det mesta hamnar till slut i avloppet. Och om vi då mäter vad som kommer ut från reningsverken och vad som finns i slammet i reningsverken, så har vi en bra bild över vad det är för kemikalier som vi har blivit utsatta för. Sen jobbar vi också med något som heter screening, för att alla de här andra programmen är som sagt långsiktiga, där man mäter årligen en viss typ av ämnen eller räknar sälar eller vad man nu gör. Medan screening då, så kan vi göra enstaka mätkampanjer och titta på nya ämnen. För det kommer som sagt hela tiden nya kemikalier, och det är väldigt svårt att hänga med. Och det är också ofta att länsstyrelserna hakar på när vi gör de här screeningstudierna för att se hur det ser ut lokalt. Så nu tänkte jag bara visa lite på olika resultat från den miljöövervakning som vi har. Jag tänkte börja och visa den här bilden, som är när man tittar på kadmium, och vi tittar på flera olika tungmetaller i mossa. Och det har man gjort sedan 70-talet fram till idag, var 50 år. Och då samlas det in ett par tusen prover av mossa runt hela Sverige. Och så mäter man halter av de här metallerna. Och det här är kadmium då. Ju rödare det är, desto högre halter, och ju grönare desto bättre. Och då kan man se sedan 70-talet att det har blivit bättre och bättre. Och de här halterna man ser i mossa reflekterar de metaller som kommer med luften. För att det är väldigt mycket som transporteras till Sverige långväga med luften. Och sen kommer det ner som regn eller snö då, till exempel, och hamnar på mossan. Och så mäter man mossan. Så det är ett sätt att se förändringar, hur det sedan förändras över tid. Jag kommer visa en, det här var just kadmium, jag kommer visa en bild senare på just kadmium, att det ser bra ut när man ser hur mycket, att det har minskat det som kommer hit, men det finns också upplagrat i marken, så när man tittar på andra medier så ser det inte lika glatt ut. Den här bilden visar lite också vad vi gör när det gäller sjö och hav. Då tittar vi till exempel på strömming. Och då kan man ju få både då att vi fångar strömming från många olika platser runt Sverige. Och så kan man se hur det skiljer sig från olika platser. Och det här visar då PCB och DDE, som är klassiska miljögifter som har varit förbjudna i årtionden i Sverige. Men vi hittar fortfarande höga halter. För att det är problemet med de här ämnena är att de är väldigt stabila, de bryts inte ner eller bryts ner väldigt långsamt, så att de ligger och cirkulerar i miljön. Dioxiner är ett annat ämne som bildas framförallt vid förbränning. Man har hittat höga halter också utanför pappersmassa, olika industrier så där. Och där kan man också se att man tittar på olika delar av Sverige, att det ser inte likadant ut överallt. Här har vi då tidstrender, att man kan se i Bottenhavet att man ser en väldigt fin sån nedåtgående trend, men det gör man inte på andra delar. Men det är å andra sidan lägre halter där. Så det finns extremt mycket data som man kan analysera och fundera på varför det ser ut som det gör och vad man kan göra åt det. Och när det gäller dioxiner så är det ju så att Östersjön är ju väldigt förorenat hav. Och vi har lite för höga halter av dioxiner bland annat. Och då har Livsmedelsverket, de ger råd om fiskkonsumtion. Och det finns det ju för hur mycket, speciellt då barn och unga kvinnor och kvinnor i barnafödande åldern, hur ofta man bör äta fet östersjöfisk till exempel. Gäller även andra fiskar, till exempel insjöfiskar finns det också regler för hur, för där kan det vara höga kvicksilverhalter. Så det är jättebra att gå in och kolla på Livsmedelsverkets deras kostråd. Och det är ju för att vi har just höga halter av dioxiner bland annat. Sillgrisleägg är också en sån som vi tittar väldigt mycket på olika miljögifter i. Där har vi såna sparade då sedan tidigt 70-tal. Vilket gör att man kan se de här, hur trenderna ser ut över väldigt lång tid. Vilket är väldigt unikt för Sverige att vi har sånt gammalt material vi kan använda. Mm.
Absolut, så är det. Och det är jättesvårt och stort problem hur vi ska göra. Och det, ofta gör vi då genom den här som vi kallar screening, då, att vi gör enstaka mätningar på nya ämnen. Och där vi ser att det kan vara ett problem så försöker vi lägga in dem då i de existerande mätprogrammen vi har. Men det är ju helt hopplöst att hänga med, för att ett ämne förbjuds och så kommer det antagligen att vara någonting annat som man kommer börja använda istället. Men vi vet inte vad, och sen är det ett långt detektivarbete för att försöka få reda på det. Och sen kan vi ha krav på oss från olika... Det blir svårt också, det blir liksom bara längre och längre listor på ämnen som vi försöker mäta. Och det blir bara dyrare och dyrare såklart. Samtidigt så har man krav på sig på de här ämnena som är till exempel PCB till exempel, från många olika håll, att vi måste mäta det. Så att vi kan inte riktigt... Ja, det är lite svårt det där att ta bort och lägga till. Så det är en jätteaber verkligen. Jag nämnde att vi hade en urban miljögiftsövervakning också, när vi tittar på vad som kommer ut från reningsverken. Och här är ett exempel på då vad man kan använda den datan till. Då man har tittat på norfloxacin som är ett läkemedel och triclosan som är ett antibakteriellt ämne som används i många olika produkter, tandkräm bland annat, vilket vi inte gör längre i Sverige. Och då kan man se då den här svarta linjen då, kan man då beräkna den årliga användningen, och den prickade är koncentrationen som vi hittar i slam i reningsverken. Och då kan man se att de följer varandra väldigt, när användningen har gått ner så går halterna ner i slammet. Och det är väldigt bra att se, och då ser man att det är en väldigt bra markör för faktiskt att användningen, att det speglas i vad vi ser i reningsverken. Så att vi gör rätt saker, att vi mäter på rätt ställe. Det som jag tänkte prata lite mer om idag är det som vi kallar för hälsorelaterad miljöövervakning, eller HEMI som vi säger. Och HEMI då ska långsiktigt övervaka miljöfaktorer i den omgivande miljön som kan påverka människors hälsa. Och det här gör man då genom att uppskatta människors exponering för hälsofarliga ämnen i den omgivande miljön. Genom att mäta markörer för människors exponering. Det vill säga att vi mäter halter av olika miljögifter i olika i bröstmjölk eller blod eller vad det nu vad som passar. Men också att man ska försöka koppla samman miljöexponering och hälsoproblem. Och det gör man bland annat när det gäller luftföroreningar. Och på så sätt så kan man då visa på trender, hur det ser ut över tid. Också trender hur det ser ut i olika delar av Sverige. Och man kan då se om man har genomfört några åtgärder och se om det faktiskt ger någon effekt att vi ser minskande halter. Och då finns det då tre olika delprogram inom den hälsorelaterade miljöövervakningen, där en del är då att vi tittar på olika miljögifter i blod, i urin, i hår och i bröstmjölk. Då tittar vi både på olika metaller och olika då organiska ämnen. Vi tittar också på luftföroreningar, där man dels ser på besvär och hälsoeffekter och försöker korrelera det då till hög halter av luftföroreningar. Och då kan man till exempel se hur många som har problem med astma eller att de går till läkaren och har stora problem, och så försöka korrelera det till har det varit högre halter av luftföroreningar då och sådär. Man gör också sådana exponeringsstudier med personlig provtagning, där man ett visst antal personer får gå runt med en sån här provtagare runt halsen under en vecka, och så ser man vad man blir utsatt för, vilka ämnen som man blir utsatt för via luften. Man mäter också hur många som är utsatta för buller, vilket också kan vara ett miljöhälsoproblem.
Och så lite resultat då, vad vi ser i den här hälsorelaterade miljöövervakningen. Så tänkte jag ge några exempel på det. Då börjar med kvicksilver som man mäter i hår. Som samlas in från kvinnor som besöker mödravårdscentraler. Och hår är en väldigt bra och enkel matris, för det är väldigt lätt att bara klippa av en bit av håret. Det är lite mer invasivt om man ska behöva ta ett blodprov eller ett urinprov. Och just för kvicksilver så funkar det väldigt bra att mäta i håret. Och där kan man se då, när man frågar lite om vad de äter och så, hur de lever, så kan man se en korrelation då mellan att om man äter mycket fisk, att då har man högre halter av kvicksilver i håret. Sen är det ju så att det är väldigt nyttigt att äta fisk. Får man inte glömma. Men här kan man inte se någon tydlig trend då sedan 90-talet. Och det är trots att vi i Sverige ändå har varit väldigt bra på att reglera kvicksilver och hur vi använder det och så. Men kvicksilver är ett sånt ämne. Det förångas väldigt lätt och transporteras väldigt långa sträckor över jorden. Så att mycket av den kvicksilver som trillar ner över Sverige idag är inte lokal, utan den kan komma från väldigt långt bort ifrån. Inte ens från Europa, utan från Sydamerika där man använder kvicksilver för att vaska guld till exempel. Så att många av de här problemen är ju globala också. Att det räcker inte alltid att jobba lokalt. Kadmium mäter man i urin från kvinnor, och när det gäller hälsoövervakningen så försöker vi undersöka flera olika grupper av människor från olika delar av Sverige, olika åldrar, både barn, unga och medel och gamla. Och kadmium då mäter man i kvinnor, en yngre grupp 20-29 och en äldre 50-59. Och då är det njuren och skelett som är mest känsliga för kadmium exponering. Och Kemikalieinspektionen har i en rapport beräknat att kostnaden för att de extra benfrakturer som är i Sverige, som är på grund av att vi har förhöjda halter av kadmium, kostar 4 miljarder per år, vilket är väldigt stora summor. Och här kan man se, det har man vett på olika ställen i Sverige sedan 2002. Man kan inte direkt se att det skulle bli någon förbättring, trots att jag visade den här bilden att när det var som faller ner över Sverige så såg det ju bara grönare och grönare ut. Det är inte lika lätt att se det i befolkningen, och det är för att det finns väldigt mycket kadmium upplagrat i marken. Vi får i oss det från det vi äter, och det är väldigt från nyttig mat så att säga. Vi får i det från vete och olika grönsaker och så. Så att det är svårt att göra någonting åt. När det gäller bly så mäter man det i barn nere i Skåne. Och den här bilden visar då, man jämför den vinröda linjen är bly i blod hos barn. Och den mintgröna är bly i bensin. Och då kan man se att när användningen minskade så ser man också att då minskar halterna i barnen. Och sen blir den helt förbjöd man det då, och då långsamt så planar ut. Och man har sett då att om man tittar på blyexponering i tidig barndom, så har man kunnat koppla det till att man sämre skolresultat i åkers 9. Men det här kommer blynörden Ingvar att prata mer om idag, tror jag. Ja. Så det var metallerna, som äter vi också många olika organiska ämnen. Till exempel i bröstmjölk. Och sedan 90-talet då så har Livsmedelsverket regelbundet samlat in modersmjölk från förstföderskor i Uppsala. Och då har man analyserat dem för vad man kallar persistenta organiska miljöföroreningar, POPs. Och det är som en del då av den här hälsorelaterade miljöövervakningen. Och de här ämnena är ett problem för att de är väldigt persistenta, det vill säga att de är stabila, de bryts inte ner eller bryts ner långsamt. Lagras upp i miljön, lagras upp i oss. Och de bioackumulerar, vilket betyder att ju högre upp man kommer i näringskedjan, desto högre halter. Det är därför man såg effekter av PCB och DDT. Det ser man ju högst upp i näringskedjan, det är örnarna och sälarna som får problem. Så det här är bara en bild av hur det ser ut när det gäller dioxiner till exempel. Kan man se i alla fall att halterna i bröstmjölk går ner. Medan flamskyddsmedlet BD 209, ett av många bara, kan man se att
kanske halterna går upp. Och där är just det här problemet att man förbjuder vissa ämnen och då börjar man istället tillverka och tillsätta något annat nytt. Kanske snarlikt med antagligen snarlika effekter eller något helt annat. Och det är väldigt svårt att hänga med. Det finns ju bättre och sämre. Det finns ju, man kan antingen tillsätta dem att man bara löser in dem i plasten till exempel. Och då kan de ganska lätt också komma ur plasten. Och så finns det andra där man kemiskt är bundna till plasten till exempel. Och läcker de kanske inte ut på samma sätt. Jag tänkte man använder ju ofta effektivier och det ska ju användas på kommunen. Jo, men det finns absolut bättre och sämre. Och sen är det svårt att säga. Man skulle ju gärna vilja säga att det här är bra, men det krävs ju också studier och kunskap för att förstå om det är bra eller inte. Men absolut, det finns bättre och sämre. Och just det här när man vet att någonting är, eller något som är kanske snarlikt som man har förbjudit redan, då kan man tänka sig att det här snarlika ämnet har kanske liknande farliga egenskaper. Men ett sätt är just det här att vissa faktiskt är mer kemiskt bundna. Och sen kan man lösa mycket med att man inte behöver tillsätta flamskyddsmedel, utan man kanske designen på produkten kan förändras som gör att man inte behöver tillsätta helt enkelt, för det inte blir lika stor risk för att det ska börja brinna eller så. En följdfråga på det. När vi i förskolan vill köpa en ny soffa som vi ska i verksamheten, var hittar jag uppgift om vilka flamskyddsmedel som är minst farliga? Ja, du. Det tror inte jag att du hittar, men däremot kan du möjligen hitta då om det skulle finnas sådana krav för, nu vet inte jag om det finns för möbler. Jag skulle säga att använd upphandlingsmyndighetens kriterier för möbler. Där, så att man behöver inte uppföra hjulet flera gånger. Nej, för det är nästan hopplöst för gemene man att försöka förstå vad som finns i en vara, och det ska man egentligen inte behöva heller. Det bästa är ju om de varor som finns är säkra, om man säger så. Nu ska jag kanske snabba på lite. Jag bara snabbt visa. Vi har också mätt de här högfluorerade ämnena som Anna pratade om, som finns i textilier, i Gore-Tex-kläder, i pappersförpackningar och brandskum. Och det mäter vi i serum från mammor från Uppsala, och då kunde man se hur med hjälp av den här datan så kunde de se då att PFOS, som då är en av de här ämnena som där man har förbjudit, går ner. Och så har man sett att vissa går upp, och så såg man en skillnad mellan Uppsala och Stockholm, vilket var väldigt konstigt att det skulle gå upp i Uppsala och ner i Stockholm över tid, eftersom det är så lika, vi ligger så nära varandra. Och då visade det sig att det var ju dricksvattnet kom man fram till i Uppsala som var förorenat på grund av att man använt sån här brandskum då. Så att man fick stänga en dricksvattentäkt. Så att på så sätt så kan man använda den här datan. Nu tycker man att det skulle inte behöva gå så långt egentligen att ni mäter i bröstmjölk och först då inser att det är ett problem, utan man skulle vilja fånga upp det tidigare egentligen. Tidigare så har man använt mönstrande män som en grupp där man har tittat på olika miljögifter. Nu har man övergått då till gymnasieungdomar för att se också ungas exponering. Och då får man ju också tag på fler tjejer, så det har varit ett ganska bra byte. Och då man tittar på olika föreningar som de här högfluorerade ämnena, man tittar på ftalater som är mjukgörare som finns i plaster. Det finns en mängd olika, bisfenol A som också finns i plast till exempel. Så kommer vi ju följa dem över tid för att se vad som händer. Och all data som vi får fram genom i miljöövervakningen, den finns så att vem som helst kan gå in och kolla på den. Våra rapporter finns att ladda ner, och det kan användas av forskare och andra för att se hur det ser ut lokalt och så. Så det var vad jag tänkte säga. Så om ni har några frågor så får ni gärna. Ni kan också rycka tag i mig på lunchen eller någonting.